Så man kastar varandra och familjen kan fortsätta träna där efter. Men det är inte det första ni frågar. Det första ni frågar är, vad är det konstiga kläder? Erkänn. Det var det ni undrade, eller hur? Och det här är en sån av Sandra Eisenman. Ni visste redan det. Det är samma verklighet. Ja, det vet jag inte vad jag ska prata om. Jo, visst, det var jag. Ja, vilken bra kväll ni har. Kan vi ta. Hur många har sett det här förut? Så jag försöker ha en annan. Kom med en annan om ni har sett det. Det var inte många. Ja, men då kan jag bara gå upp och köra en förlåning. Eller hur? Så här. Han står där och jag står där. Och jag är en väldigt välvillig människa. Ni vet. Praktiskt taget ett helgång. Men han vill ändå vara att lina in vackran innan. För han tror att det på något sätt ska göra den bättre. Så han klipper till alla norska. Oj, han säger. Och sen, och det var det. Då är det bara lite. Vet du sen något till? Var du inte med där? Vet du kunna härma? Bra! Vad gör jag? Jo, jag vet en sak om vad han gör. Så jag ser till att inte vara här, så där, när han gör det. Jag flyttar. Nu tar jag till på det här. Titta, jag flyttar. Sen tar jag hand om. Eller hand om, ja alltså. Visar hon ett alternativ som har sin egen chans. Okej, då kan vi det. Så har du just då för att visa på Anders alternativet med sin egen chans. Nu, jag är inte om att det är uppskattat. Tränar egentligen bara försvar för olika former av attacker. Men det är alla slags attacker. Här är någonting så stillsamt som i handleden. Och det tänker man, ja, ingen bus är så snäll. Jo, dels börjar de gärna där ändå. Men sen framförallt, vi gör inte det för busarna. Utan vi gör det här för oss själva. Och då är det här ett väldigt fredligt sätt att känna kontakten igenom det. Förstår ni vad jag menar då? Förstår ni vad jag menar då? Ja, men vadå? Sen är det en sak till. Kan vi stanna där? Nu ska vi låtsas att det här är ett svärd. Ni vet det sådär. Kattarna. Samurajsvärd. Och då har jag det bältet. Och nu är han samuraj. Det ser ni. Och skiljer om ni får det. Så han som vill mig illa. Och det är den där hela Aminia. Han heter Stefan också, men låt det inte luras av det. Okej, vad är det första han vill se till när han ska flyga på mig och vara elak på mig? Jo, det är att hindra mig från att dra mitt svärd. För det tänkte jag göra annars. Ops, och så går det där och vänder. Då gäller det för mig ändå att hitta ett sätt att göra det. Och därav anleds greppet. Vi kan göra lite tydligare. Och han säger så här. Ja, men då är det så här ni vet. Mohammed och Berget, va? Kan inte handen komma till Sverige så får Sverige komma till handen. Och så här. Ja, ja, ja. Så det var den enkla förklaringen. Okej. Vi kan fortsätta med Sverige. Ni såg tidigare vad jag gjorde. Nej, någon annan redan gjorde det. Anteckna hans namn. Han vill gå med. Fullständigt ur inte att du skulle slå mig på käften. Ja, det var en gång. Och vad gjorde jag? Vad var det viktigaste jag gjorde? Om jag har det? Inte vara där. Nu ska jag låta så. Fröken i skolan. Vår käraste barn. Vad gjorde Stefan? Det kommer inte ihåg. Och här jag förstår det. Ja, men håll ju på en hand. Jo, säger han. Och nickar lite surt. Vi ska se, nu får vi skylla. Vi tittar på det där. Alltså nu har han ett sånt här leksaksvärd också. Vi låtsas att det är riktigt. Så när han hugger med det här, titta. Då får jag se till att vara med. Men sen är det den lilla finessen som han använder väldigt mycket i Ido. När han hugger så vet jag vad han siktar på. Därför vet jag vad han är. Så jag går med det. Och svarar med samma min. Fast för upplyser. Så att han blir tacksam. Det ser ni, blir tacksamma med. Vi tar och tittar på det igen. Här kommer han. Åh! Och där. Så att vi ska ju ändå liksom facilitera det.
Ni ser vad mjukt och fint det är. För mig.
försöka bli ännu subtilare. Men det här är uppförseln. Ser ni vad jag gör? Come back.